Hej! I den här videon så vill jag gå igenom random, eller slump som det också kallas på svenska. Vilket är ett väldigt vanligt koncept inom programmering och spel. Så slumpen är ju att man tar ett helt slumpmässigt nummer, kan vara vilket som helst, och beroende på vad det numret blir så kan det ju hända saker. Kasino och spel är väldigt populärt att använda sig av slumpen. Det är spännande för man kan ju vinna och det är frustrerande för att man förlorar. Men det är en intressant del av programmering och inte särskilt svår att använda sig av. Så låt oss skapa ett nytt projekt där vi visar oss av vad slumpen är för någonting. Random slump exempel. Så. Så om vi tittar på den här hemsidan. Detta heter Geeks for Geeks. Där kan man lära sig väldigt mycket om Java. Då kan vi se att det finns en klass som heter Java ut till random. Och den kan man använda för att generera slumpmässiga nummer. Men det finns också en matteklass som man kan använda för att generera slumpmässiga nummer. Matteklassen kan användas till många andra saker också. Men jag tror vi kommer använda oss av detta som heter Java ut till random. Och det intressanta med det här är att om vi vill använda oss av random i vårt program så finns inte det tillgängligt ifrån början. Utan vi måste säga att vi vill importera det biblioteket. Och det är ganska vanligt att man vill importera sådana här bibliotek beroende på vad man behöver. Det finns jättemånga bibliotek för att göra allting möjligt. Om man vill programmera nätverk, om man vill hålla på med filhantering på datorsystemet, om man vill spela upp ljud eller musik. Allt möjligt finns det specifika bibliotek som man kan använda sig av. Och inuti de biblioteken så finns det färdigskrivna klasser och funktioner som man bara kan använda sig av för att få det som man behöver. Och anledningen till att man inte har tillgång till alla de här sakerna ifrån början är för att då skulle varje fil ta oerhört mycket plats i minnet. Och det är inte nödvändigt att använda sig av allting alltid. Så man får välja. Men vi kommer att använda ett kommando här uppe som heter import. Och det biblioteket som vi vill importera, det heter java. Ut till. Och det finns jättemånga här som man kan använda sig av. Men vi vill använda oss av ut till. Och inuti ut till så finns det jättemånga olika typer av klassbibliotek som vi kan använda oss av. Men vi vill använda oss av det som heter random. Och sen avslutar vi detta med semikolon. Ja, stort R. Och detta här. Om ni ser den här punkten här. Detta är lite det som jag pratade om i föregående video med nestlade. Inuti ut till så finns random. Som finns inuti och ut till finns inuti Java. Och alltså detta är också nästan som du vet en mapp inuti en mapp. Så just det här konceptet som jag gick igenom innan blir viktigt här med. Efter vi har importerat det här biblioteket så har vi tillgång till random-klassen här i main-funktionen. Och random-klassen skapas lite på samma sätt som om ni kommer ihåg scannern. Så scannern var ju ett objekt som vi skapade som vi sedan i sin tur kunde använda oss av för att läsa in text eller nummer. Random är också ett objekt som vi behöver skapa för att senare kunna använda oss av för att generera slumpmässiga nummer. Och sättet vi gör det är att vi använder oss av klassens namn för att skapa en ny variabel. Eller just nu heter det faktiskt att skapa ett nytt objekt. Sedan måste vi ge objektet ett namn och sen måste vi sätta det till att det ska vara ett nytt objekt. Och efter den här raden så har vi skapat vårt random-objekt som heter RNG som vi senare då i våran kod kan använda oss av. Och det vi kan göra först,
det är att vi gör en simpel print där vi säger rng.next. Och då skulle vi kunna ta next int. Och innanför next int, så nu kommer det här konceptet också, rng.next är innanför print, och innanför next behöver vi en vad behöver vi för någonting? Det kan vi se här. Vi behöver en int-variabel. Och då kan vi säga att till exempel 100 här. Och nu om vi kör våran kod, då kan vi se att vi får utskriften 22. Men eftersom det här är random, så om vi kör programmet igen så får vi ett helt annat nummer. Och det här fortsätter hela tiden att uppdateras. Och slumpen säger ju att samma nummer kan dyka upp flera gånger. Men när vi randomiserar ett nummer mellan 0 och 100, vilket är det vi gör här, så är det en liten sannolikhet att samma nummer dyker upp två gånger efter varandra. Yes, och detta är egentligen hela grejen med slumpen. Men innan, det vi gör just nu, jag vill bara iterera en sak här, det är att vi slumpar och skriver ut ett slumpmässigt nummer. Men det man ofta vill göra, det är att man vill skapa en variabel som håller det numret som vi slumpar. Så jag tar denna biten och flyttar ut den och lägger den här istället. Och därefter så skriver jag ut nummer. Det jag har gjort nu, det är att jag har slumpat ett nummer, men jag har också sparat det numret som jag slumpade i datorns minne i den här variabeln som kallas för nummer, så att jag kan använda denna senare. Jag kan till exempel säga här med en if-sats att om nummer blev större än 90 till exempel, då kan jag skriva ut. Oj, det var ett stort nummer. Så om jag kör koden nu då kan jag se att jag fick faktiskt 95 direkt, så det var lite tur. Det var ju en tiondels chans att jag skulle få ett som är högre än 90. Och det fick jag 95. Och då fick jag också printen att det var ett stort nummer. Så jag kör en gång till. Och då fick jag 45. Men då hände inte if-satsen. Men just att jag sparar undan det numret som jag slumpade fram, så att jag kan använda det senare, det är en väldigt viktig bit. Men random i sig själv är inte jättesvårt att förstå sig på. Det finns flera sätt att använda random på än det som jag visar här. Men då skulle jag nog vilja att ni tar och tittar lite på den här artikeln. Och det finns ju olika typer av nummer. Detta är ju inte ju hela tal. Det ser ni här, 0 till 999. Medan står double eller float, de är samma. Det är decimaltal, så det är liksom 0,000005 till exempel som kan slumpas fram. Att man slumpar mellan 0 och 1 och allting däremellan, om det är decimaltal, kan vara väldigt mycket. Ja, här kan ni se på outputen. Så det var slump och random och lite repetition med variabler och faktiskt att nästla saker inuti saker, som vi tittade här uppe med när vi importerar ett bibliotek. Testa gärna och skriv det här själva för att få en liten känsla. Testa och skriv ett litet lootbox-program till exempel och se om ni kan få hur stor chans om ni spelar några gånger. Ja, om ni vill spela några gånger behöver ni använda er av en loop, så kan ni testa att bygga ett litet sånt program. Så lär ni er det här mycket, mycket bättre. Men det var allt för random och allt för mig den här gången. Tack så hemskt mycket. Hej då!